Hej, jag heter Elaine och jobbar för Trafik och Samhälle och vi har många spännande projekt på gång inom ramen för digitala kundmötet. I år har vi jobbat väldigt mycket med vår app som har massa nya spännande funktioner. Det kommer att finnas en buss på kartan-funktion, en förenklad köpflödet och en möjlighet att köpa SL-biljetter i vår UL-app. Nästa år har vi tre spännande projekt. Vi kommer att införa kontaktlös betalningar på bussen och på spåret för tågresenärer. Vi kommer att byta ut alla UL-kort som finns där ute med nya kort. Vi kommer att implementera en portal för våra kunder som gör att de kan administrera flera funktioner själva. Jag jobbar med väldigt många trevliga personer. Jag får väldigt mycket energi när jag kommer till jobbet. Jag tycker det är kul för vi jobbar åt samma mål och alla vill göra sitt bästa. Istället för att fokusera på vart är min buss, vi fokuserar på vart är resenären och vart är de på väg.